Och i 32 minuten Skåne och Helsingborg 14-11. Kvalet till elitserien där Skåne var första. Och så får vi se nummer 4 i Lugi, som heter Albana Arifi. En 96a även hon från OB Helsingborg. Ny förvärv för året. Det var inte dumt det heller, du. Nej, de har mål på alla sina spelare snart där. Och Emma Friberg, målvakt, har inte gjort mål. Hanna Ringdahl har inte gjort det. Och Emma Berntsson har inte gjort det. Eller Lundin har inte gjort. Nej, de... Varför vinner Lugi med 8? Ja, för att ta dem en fantastisk målvakt i Emma idag som har en hög procent. Så de släpper bara in 14 bollar. De gör 22 mål framåt, vilket inte är så mycket, men det räcker gott och väl. Man bara släpper in 14 och gör 23 mål. Och när Arvana Arifi får göra 2 mål när de fick speltid. Kul. Spårvägen gör... Ska se om de godkänner det där. Nej. Tekniska delegaten säger nej. 23-14 är slutresultatet för Lugi som leder med 2-0. Och då gör jag så här att ni njuter av bilderna där hemma. Matilda tar över ordet. Jag går ner till studion. Så hörs vi snart. Se snabbt du kan vara, Roger. Ja, det var en intressant match.